Hej och välkommen till Penser Bank och vår temadag förvärvsdrivna bolag. Jag heter Marcus Almbrud och jag är analytiker här på banken. Och jag är jätteglad. Att idag har med mig Daniel Kaplan och Lena Glader CFO och CEO på Storskogen. Varmt välkomna. Tack snälla. Daniel Kaplan heter jag, då, vd och är en av grundarna av Storskogen. Och med mig idag har jag... Lena Glader som är CFO här på Storskogen. Ja, vi ska väl berätta lite vad vi gör här på Storskogen och, och vad vi tror, hur vi skapar värde. Eh, och eh, Om vi tittar börjar med vad Storskogen är för någonting och vad, hur det gick i Q4 eh, så kan vi säga att vi är då en internationell serieförvärvare. Vi köper små och medelstora bolag med en vinst mellan 10 till 200 miljoner ungefär. De ska vara marknadsledande. Eh, de... Eh, behöver inte vara snabbväxande, som så, utan de ska vara stabila, ha goda kassaflöden och på olika sätt passa in i vår kontext. Och när vi har köpt de här bolagen då vill vi vara den bästa ägaren. Vi har en evig ägarhorisont, så av de 170 förvärv vi har gjort ungefär så har vi hittills aldrig sålt, eller lagt ner eller flyttat produktionen på något bolag. Utan vi ger det inte upp i första taget när det är tuffa tider och vi stöder dem förstås när det är bra tider. Så att vara den bästa ägaren, det är det som vi lever för. I och med att vi successivt rör oss ut i nya industrier och nya geografier så har vi fått en väldigt diversifierad och motståndskraftig portfölj. Och ja, tyvärr extra viktigt i såna här tider som vi är på väg in i nu. Och vad är vi idag? Vi omsätter ungefär 26 miljarder svenska kronor, 2,8 miljarder i ebita på rullande 12. Vi över 10 000 medarbetare fördelat på över 25 länder. Vi har ju sju investeringsteam i Norden i Dach-området, alltså Tyskland och Schweiz UK och även i Singapore. Och vi rör oss in i nya geografier och varje ny geografi vi går in på där har vi ambitionen att vara den ledande serieförvärvaren. Och Det är klart att vi skalar, vi bygger vår organisation. och Hjärtat i vad Storskogen är, och för oss att vara framgångsrika. Och det som har gjort oss framgångsrika är ju vår kultur. Och det handlar om att ha, behålla entreprenörskapet både i dotterbolag, men också i Storskogen. Att se affärsmöjligheter, att ta ansvar på riktigt att, att vilja vara lönsamma noga med kostnader och våga vara innovativ. Samtidigt, vi, vi jobbar ju med, vi köper ju små och medelstora bolag. Det är duktiga ledningar. De är framgångsrika. De är alltid lönsamma. Och vi har en oerhörd respekt för det de tillför den kulturen och de framgångsfaktorer som har byggt i bolaget. Så respekt mot våra entreprenörer, mot varandra är också en av våra kärnvärden. Sen är vi oerhört långsiktiga. Vi har ju då ingen bort ägarhorisont. Vi, tänker, vi fattar inga kortsiktiga beslut. Utan allting handlar om att vara bygga långsiktig lönsamhet och konkurrenskraft. Och Det handlar om hållbarhet, Det handlar om att vara kontracyklisk. Att i tuffa tider då investerar vi så att vi är ännu starkare i, i, i bra tider. Och i bra tider ja, men då håller vi igen lite grann för att då vet vi förstås att någon gång så kommer det tuffare tider. Så Att, att vara lite kontracyklisk i vårt agerande är oerhört viktigt för oss. Och sen förstås, vi har entreprenörskapet på ena sidan. Att vara då väldigt professionell, systematisk datadriven, att rapportera snabbt, i tid, korrekt att införa nyckeltal för att förstå vad som händer, men också påbörja den här inlärningskurvan i varje enskilt bolag blir då väldigt, väldigt viktigt. Vi är tre affärsområden, handel, industri och tjänster. Vi har 13 vertikaler och 115 affärsenheter. Och varje affärsenhet, det kan vara Tre anställda, vår minsta affärsenhet, men det kan också vara en grupp av bolag i sig. Måla i Sverige till exempel, med 17 eh, målerier som ligger under samma affärsenhet. Då. Eh, och, eh, ja, några av våra vertikaler som vi är aktiva i det kan vara inom industriprodukter eller automation. Och typexemplet då inom automation då på en affärsenhet kan vara Aratgruppen som gör automationslösningar, produktionslösningar för sågverksindustrin och i sin tur består då av fem dotterbolag med, som är egna varumärken egna produktionslösningar men som jobbar tillsammans som en grupp i en affärsenhet. Som sagt, för våra 13 vertikaler, här ser vi dem. Det är ett gäng bolag genom olika industrier. Här gäller det då att förstå hur tänker vi Många kan ifrågasätta, sådär när vi köper bolag, varifrån kommer de? här bolagen? Hur väljer ni? Hur tänker ni? Ja, typexemplet är att vi kanske köper ett bolag i en ny industri och Sen så lärde vi känna det bolaget, vi lär känna industrin, leverantörerna. Till exempel, för ett antal år sedan så köpte vi ett bolag som hette Baldacci. De är distributörer av hårvårdsprodukter, alltså schampon, och säljer via salonger till exempel. Och Så lärde vi känna Baldacci, vd Daniel och, den, och började förstå hur marknaden fungerade på riktigt och tyckte att det här ser ju jättebra ut. Ja, men då köpte vi ett systerbolag, Friends i Norge en annan distributör i Sverige, Lansa, som idag har bytt namn. Och Så småningom så köpte vi även då en, en B2C-e-handelssajt som heter Perfect Hair i Schweiz. Och sen ytterligare en hårvårdsdistributör då som heter Maxwell, också i Schweiz. Då. Och sakta men säkert fördjupar vi kunskapen om det här segmentet, eller den här undervertikalen. Vi utvecklar synergier. Plötsligt så har vi ett fantastiskt gemensamt erbjudande till nya varumärken som ska sälja sina hårvårdsprodukter i Norden. Och så fördjupar vi samarbetet på inköp, på försäljning, lager, logistik och så vidare. Men fortfarande är det här separata bolag med egna vd och de jobbar tillsammans på, egna, på sina egna villkor. Ibland däremot, så gör vi en riktig roll-up. SGD, Svenska gulddistributörer, Vi köpte tre från början och har köpt tio till sen dess. Här är det gemensamt lager, gemensamma varumärke, gemensamma processer gemensamma inköp, det är ett bolag där vi successivt förändrar hela den här industrin och har gått från en rad små aktörer till att vara den totalt marknadsledande aktören inom det segmentet. Hur har det gått för oss då? Ja, det är vi som är publikt, vår senaste kvartalsrapport var ju fjärde kvartalet. Som ni ser, vi växte då med 141 procent i fjärde kvartalet på vinsten. Organiskt, alltså hur våra bolag presterade. och det, Nu mäter vi de bolag som vi ägt under båda jämförelseperioderna. växte vi alltså med 55 procent i fjärde kvartalet. 36 på helåret. Det är ju en, en ganska extraordinär tillväxt, särskilt med tanke på den typen av bolag vi har. Eh, och normalt sett är ju de inte snabbväxande, men varför växte de så fort? Då? Vi kommer in på det. Men det handlar ju förstås om att vi investerade ganska mycket under 2020 i nya maskiner, i att rekrytera folk vi byggde ut fabriker kontracykliskt. Så när de andra var livrädda, vad händer i covid? Då investerade vi för att få den här tillväxten i nästa fas, då, när det var högkonjunktur. Och En del var ju förstås... Vi hade ju faktiskt ju en, en okej okay vinsttillväxt även 2020 men, men framför, var det var också en rekyl förstås efter covid. Och De underliggande bolagen gick också väldigt bra förra året. En, en, en marginalökning i Q4 från 9 till 11 procent. Det här är också på toppen av högkonjunkturen, så man förstår det. Men i grund och botten väldigt bra. Sen på totalen så guidar vi mot 10 procents marginal. Och varför då? vi har mycket centrala kostnader. Och varför har vi det? Ja, men du växer inte med 141 procent om du inte också vågar investera i din organisation. Om du vill växa med kvalitet, förvärva med kvalitet och ta hand om de här bolagen med kärlek, då måste du också ha rätt personal. Ja, vid årsskiftet, som om vi hade ägt bolagen i 12 månader så hade vi ungefär 2,5 miljarder i ebitda. Förvärvade då fram till förra, tills vi presenterade kvartalsrapporten här i mitten av februari ungefär 350 och hade då en pipe på nästan en miljard till. så Då ser ni att vi mot slutet av våren, början av sommaren här, förväntas ungefär och börjar närma oss 4 miljarder i, i vinst på rullande 12 månader. Och Det är ju i praktiken att vi är dubbelt så stora som i noteringen 7-8 eh, månader tidigare. Så att Det är väl ungefär det vi ser framför oss. De här, det som vi kallar för EBITDA pipeline, då, LOI pipeline, det är alltså inte säkra affärer. Eh, men vi vet av erfarenhet att vi tappar några affärer, men det brukar också tillkomma några. Så att det är en relativt god indikation på ungefär hur det kommer att utvecklas. Då. Förvärv. Vi försöker göra det här lite snabbare. Ett tjugotal förvärv i Q4. Vi har börjat väldigt bra under Q1 här i år. Det ser väldigt bra ut generellt. Nästintill dubbelt så stort dealflow, eller tre gånger så stort som för ett år sedan. Väldigt mycket från våra nya internationella kontor. Och en hel del av de här förvärven vi gör är tilläggsförvärv. Så folk kan fråga då, så här, men köper ni en... en, en liksom, ett, dansforum, eller liksom en dansstudio. Hur har det att göra med Storskogen? Ja, men det är en yrkesutbildning. Och vi har idag sex stycken yrkesutbildningar. Faktiskt De två högst rankade i hela Sverige. Och det här är alltså omskolning, när man ska läsa vidare så att säga, och hitta ett nytt yrke. Och dansstudion var till exempel ett led i den satsningen. Ännu en, en roll-up som vi gör då i Storskogen. Och som ni ser, då, en hel del olika typer av, av tilläggsförvärv. Och det här var 2022 hittills i år. Då. Så vi jobbar på, som ni märker. Vi slöjar inte. Och några ord om vad vi gör då när vi har köpt bolagen. Varför är ett bolag mer värt när de kommer in i storskogen än när de var separat? Och vad är det här att vara bäst ägare? Ja, men det första Vi gör, vi vill ju minska risken i de bolagen vi köper och vi vill höja uppsidan. Vi är ju över 100 personer nu centralt i, i vår investerarorganisation inklusive finans. Och till det har vi ju hundratals vd i våra dotterbolag. Vi har ju 350 dotterbolag i de här 115 affärsnätena. Du kan säga nästan vilken industri. Vi kommer att ha ett antal personer som har varit vd för ett sånt bolag som har jobbat i den, som har varit konsult i den, som har en djup industriell kompetens. Vi, finns ju, vi arbetar ju över hela världen. Vi har nästan alltid någon på plats. Och vi har sett de flesta bolagssituationer man kan tänka sig från katastrofer där man behöver göra turnarounds till internationell expansion eller tilläggsförvärv. Och vi har mycket specialister. Är det varumärkesfrågor? Är det internetmarknadsföring? Är det linproduktion? Är det AI i automationslösningar? Vi har nog en expert i vår organisation som kan hjälpa till. Och vi är ju 10 000 personer, så det kanske inte är så där jättekonstigt. Och Tillsammans hjälps vi åt. då. Och när vi tittar då längst ner i hörnet här på hur vi minskar risken, Team Support and Dependency, den största risken är nästan alla bolag vi köper. Vi har en superduktig entreprenör och vi måste hitta en successionsplanering, vi måste bredda teamet, vi måste komplettera humankapitalet med strukturkapital, system, processer och liknande. Och det där gör vi systematiskt. Och så inför vi KPIer, vi påbörjar inlärningskurvan som jag berättar nyckeltal, inför våra policies, driver operationell att bli lite bättre. varje dag. Det här är ju bolag som är väldigt framgångsrika i sina nischer. väldigt god lönsamhet. Men man kan alltid bli bättre. Och plötsligt En dag så kan du jämföra dig med ett liknande bolag som är väldigt framgångsrikt på sitt sätt. Och Varför får de betalt i förskott och du måste vänta 90 dagar? Och Varför kan de göra, ha lika glada kunder fast med halva lagret? och så vidare och så så vidare vidare? Eller producera på halva tiden eller någonting liknande. Så att... Vi hjälper dem att förstå sin egen affär, men vi har ett väldigt decentraliserat förhållningssätt så vdn för varje affärsenhet måste i slutändan bestämma över sin, eh, sina intäkter, och sina kostnader och sina strategiska beslut. Men vi coachar dem, vi ställer svåra frågor eh, och så småningom så börjar den här affärsutvecklingen komma igång. Och då blir det oftast tilläggsförvärv, det kan vara tillväxt överhuvudtaget. Vi hade som sagt 36 procent organisk tillväxt. Och Det här är då bolagen som ägt under båda perioderna så det är egentligen vår, den delen av portföljen som ägt lite längre. Och Det är kanske inte heller någon slump utan det tar ett tag innan vi får igång det här. Vi har ingen revolutionerande agenda utan vi jobbar inkrementellt med varje enskilt bolag. Financing och stability, förutom att förstås att vi kan låna ut pengar och ge garantier för stora projekt och sådär. När det är oroliga tider, och det tror jag att vi är på väg in i nu, så är det superviktigt för ett litet bolag att känna en trygghet att vi kommer stå bakom dem i de här tuffa tiderna. Och vi ger ju inte upp, som sagt var. Och Det gör att man kan fatta långsiktiga beslut. När kollegorna säger upp folk, ah, men då kan vi rekrytera dem. Vi kan ta marknadsandelar, vi kan vara bra och konstruktiva med våra kunder. Och Hur funkar det? I förra året i snitt, en del organisk tillväxt, en del tilläggsförvärv, så växte våra genomsnittliga affärsnät med ungefär 30 procent i storlek. Och Det här innebär att då har du har möjlighet att ha ett bredare större managementteam. Du har mindre kundkoncentration, mindre leverantörskoncentration. Risken är helt enkelt signifikant mycket lägre i de bolagen. Och tittar man då... Vår, vi guidar ju på att vi ska leverera ungefär som BNP och gör vi det riktigt bra några procent bättre. Och det är klart att förra året så växte ju BNP med 5 procent. Våra bolag växte med 36 procent på vinstraden. 2020 då krympte ju ekonomin med 4 och vi lyckades leverera ungefär 1 upp på vinstraden. Så då är vi väldigt nöjda med vår prestation förstås. Ja, lite djupare om, om finanserna. Lena? Ja. Tack ska du ha Daniel. Jag tänker att vi i mån av tid och kanske inte går ner i detalj här på kvartalssiffrorna eh, för du, Daniel nämnde ju redan som hastigast liksom, de nyckeltalen. Men vi tittar här på trenderna istället. Här har vi då omsättning och ebita-marginal. Och det som är till höger här är då... Ja, ni har väl suttit och lyssnat på serieförvärvare hela dagen idag så att ni kanske är bekanta med Proforma-begreppet vid det här laget, eller det som vi kallar RTM. Det vill säga som om vi hade ägt bolagen den hela, hela den senaste tolvmånadersperioden. Där så ser man ju att marginalutvecklingen de senaste fem kvartalen har varit väldigt stabil. Mellan 10 och 11 procent i den underliggande... Eh, verksamheten. Sen så, eh, och att vi är uppe på en, en, här säger vi en omsättning som är på och drygt 23 miljarder men eh, som du sa Daniel så har vi ju sen det här då gjort ytterligare flera förvärv naturligtvis så att eh, underliggande storleken är ju större nu. Och Till vänster här på den här grafen så ser ni då kvartal för kvartal. Och här ser vi också att marginalen, ebita-marginalen, eh, på gruppnivå ligger runt mellan 9 och 10 procent. Vår målsättning är ju att ha 10 procent eh, över tid. Eh, och den här lega, ja, förra året var ju starkt generellt konjunkturmässigt, lite svagheter hade vi från corona fortfarande och, och även delvis från liksom att, ja, men vissa leverantörsstörningar och så vidare. Men överlag så hade vi ett väldigt fint år i fjol och marginalen eh, kom ner sedan något i Q4. Då till följd av vissa effekter. Bland annat det som du sa att vi har växt eh, organisationen för att kunna, eh, för att kunna liksom expandera internationellt. Eh, förvärvskostnader har ju naturligtvis eh, kost, eller Förvärven har naturligtvis kostat, så förvärvskostnaderna ökade eh, ganska kraftigt i Q4 när vi gjorde ett antal riktigt stora och, och fina förvärv. Bland annat. Eh, och här försöker vi då hjälpa den som eh, tittar på storskogen att förstå då skillnaden mellan de rapporterade vinstsiffrorna, i pratar vi om här och den underliggande, det vill säga då, vad, är, vad taktar vi på helt enkelt om vi hade ägt bolagen då, den hela, hela den senaste tolvmånadersperioden. Rapporterat hade vi ju då en ebita på 1,7 miljarder i slutet av förra, år, eller för, för, förra året. Helt enkelt. Uh, och sen har vi då en ganska stor förvärvskomponent på, på toppen av det här. Så att hade vi ägt bolagen hela perioden så hade vi då haft 2,5 miljarder kronor i vinst i fjol. Sen, hade, sen har vi ju fram tills... Uh, jag vet inte om det här är fram tills idag, för att vi, vi gjorde ytterligare ett förvärv i morse då, i Schweiz. Fokuspersonal inom HR och kompetens. Men, men fram, ungefär 500 miljoner kronor har vi adderat i ebita eh, sen årsskiftet. Och det är liksom de förvärven som vi redan har closat, som vi har i balansräkningen. idag. Och deras, ska vi addera då på då, den vinsten som kommer från eh, de bolagen så är vi då uppe och takta på 3 miljarder, ungefär. nu. Det vill säga det är alltså de bolag som vi redan äger och har i balansräkningen och den vinsten. Och sen, så, sen har vi då några sträckade kolumner här också och där illustrerar vi att men vi har ju en pipeline också nu, inte sant? Vi hade 963 miljoner tror jag Daniel visade på en tidigare sida här som vi hade vid, när vi släppte Q4-rapporten. Nu har vi ju Closer, en del av dem. Och det här tillkommer några nya, så att vi har ju hela tiden en pipeline med bolag där vi faktiskt har skrivit en LOI, eller en intentionsförklaring tror jag det heter på svenska, som med största säkerhet, vad brukar vi ange för säkerhet i dem? 90 procent någonting kanske? Ja, precis. lite högre än så. Sannolikhet för att de ska close, så att säga. och även case där vi är så kallad preferred buyer. Och, och tittar man, Adderar man de som vi då med, med, med stor sannolikhet kommer att closea så är vi ju då redan uppe på en högre nivå än det. Uh, som illustration. Och Vad är mera viktigt, tycker vi, är ju kassaflödet naturligtvis. Framförallt om vi går in i, in i lite mer utmanande tider nu i år så är det ju en oerhörd trygghet att ha en portfölj med bolag som levererar och genererar fina, stabila kassaflöden. Det här är ju ett av de grund... så att säga... Kraven när vi, när vi gör förvärv är ju att bolagen ska visa och bevisa att de har under en period kunnat generera stabila vinster och att de har en kassaflödespositiv affärsmodell. Eh, i, vi mäter det här som cash conversion eller kassagenerering som det kallas på svenska som har legat de senaste fyra åren eh, ganska, ganska tajt, runt 70 procent. Här visar vi kvartal för kvartal och det finns ju alltid säsongsfluktuationer Men ska vi titta på året så hade den legat runt 70 procent och i fjol något över det, 73 procent. Men det här visar ju i alla fall att trots att vi hade covid 2020 eh, så kunde vi ändå generera en, en solid eh, kassa, kassaflöde från de här. Och om allt annat viker så har vi ju det här att luta oss tillbaka till. Och det är ju kassa, riktiga kassaflöde som vi faktiskt kan använda för, eh, för förvärv också. Naturligtvis. Och vi har ganska låg capex till säger ganska låg kapitalbindning. Väldigt god avkastning på rörelsekapital. avkastning på rörelsekapitalet var över 90 procent faktiskt i, i fjol, för hela 2021. Och vad gäller skuldsättningen får vi ju en del frågor på också naturligtvis nu om vi går in i osäkra tider, räntorna är högre. Vad har vi för krut kvar i kassorna? Och i vår balansräkning och utrymme för att kunna fortsätta då växa med förvärv. Och svaret på det är att efter börsintroduktionen då i oktober i fjol tog vi in 7,5 miljarder nytt kapital. Så stärkte ju det naturligtvis vår balansräkning oerhört. Och i slutet av förra året hade vi en skuldsättningsgrad på 1,3. Men det faktum är att skulle vi räkna det här på samma sätt som till exempel våra obligationsvillkor definierar nettoskuldsättningen så ligger den närmare 0,20 eller 0,6 till och med gånger vi slutade förra året. Och sen har vi ju förstås gjort ytterligare förvärv i år då men att, poängen här är att det finns gott om utrymme i balansräkningen för ökad belåning men ändå med bibehållen en, en skuldsättningsgrad som då ligger inne i, i intervallet någonstans mellan 2 och tre gånger och två och tre gånger är det då. Mm. Och man kan väl säga så här... Folk undrar ibland... så där, men Ni gör så mycket förvärv, varför gör ni det? Så där. Och det är klart, Tilläggsförvärv det tillför ju någonting väldigt strategiskt i våra dotterbolag. Men generellt också så är det så här att practice makes perfect. Så Man måste ju välja om man ska ha en läkare som gör fem operationer om året eller om man har om en som gör hundra. Så att säga. Och Vi har ju en oerhörd... När vi finns nu i olika marknader, olika industrier, så har vi valmöjligheten. Vi, vi är ju med, Säg att vi köper illustrativt 100 bolag, då kanske vi är med i 2000 processer. Där vi väljer bort 1000 kanske ganska snabbt, vi tittar på 1000 på djupet vi lägger bud på 300-400 och sen så kanske vi vinner 100 av de där. Och Det innebär att vi förstår hur marknaden fungerar, vi har vår egen... så att säga marknadsutveckling på alla de bolagen som vi är engagerade i förstås. Men sen har vi också, så här, ja, men vad finns det för risker? Hur prissätter vi de riskerna? Och hur kan vi jämföra bolag? Och Det är väldigt tydligt att samma typ av bolag med, olika, med samma egenskaper kostar helt olika på olika typer av geografier till exempel. Du kan också se liknande bolag med samma typer av egenskaper eh, inom olika industrier som kostar helt olika. Ibland på grund av lokal konkurrens eller någonting annat mer eller mindre rationellt. Och Det är klart att det är ingen slump, för er som tittar noga på compounders kommer ni se det att nästan alla som har en lite bredare investeringshorisont har mycket högre avkastning än de som är tvingade att köpa i samma segment. Så att vi, vi, vi vågar sprida våra risker, vi lägger pengarna och kapitalallokering där vi ser högst avkastning. Sedan när vi gillar en viss industri, då går vi på djupet i den och köper många bolag. Men av någon anledning så kan det ju plötsligt bli så att konkurrensen blir hårdare där och då tittar vi på nästa. Så att Det där är en del av det här. med Och förstås så stödjer vi stödjer våra dotterbolag i deras expansion. Och När de köper in i Asien och säljer i USA, och så, där, så finns vi där och stödjer dem. Nu går vi in i tuffa tider, är vår bedömning. här. Vi har ganska bra koll på både makrotrender och mikrotrenderna med hundratals dotterbolag i olika industrier. Vi kan se att... Det är alla möjliga typer av märkliga problem. Du har fortfarande covid som slår hög sjukfrånvaro i Q1. -an. De stänger ner fabriker i Kina och rätt som det så får du liksom inga mopeder från Kina och halvledare och fraktkostnader. Och Sen har du Ukraina, du har energipriser, du har dieselpriser. Plötsligt så får du inte tag i, ek, i ekparkett därför att 40 procent av all ekparkett produceras i Ukraina av ukrainska ekar. Och det är solrosfrön. och det nickel och det är inom massor av områden har vi olika bristsituationer och störningar i värdekedjorna. Och det här kommer slå brett mot ekonomin och energipriserna i sig får nu saker i rullning. Vi för att kompensera det här höjer ju priserna över hela, över hela bredden och det som är mest oroande är väl egentligen att kunderna inte klagar utan vi konstaterar väl att de också höjer priserna. Så att nu tror jag att inflationsbollen är i rullning och den kommer vara den andan är så att säga svår att få tillbaka i, i, i flaskan. Så att Vi har alla de här störningsmomenten i ekonomin. Då är det superbra att ha en väldigt diversifierad portfölj. För våra tjänstebolag är till exempel mycket mindre känsliga för vissa av de här utbudsstörningarna. Våra industriföretag har fortfarande väldigt stark konjunktur, även om de drabbas av en del av det här. Våra handelsbolag, ja, de är i väldigt olika branscher och, och drabbas på olika sätt. Då. Men då är det väldigt viktigt att ha en superstark balansräkning och behålla en stark balansräkning och ha de här starka kassaflödena. Och vi, förstås, med 300-400 miljoner i kassaflöde vid halvårsskiftet ungefär, kanske man skulle kunna gissa, att det möjliggör för oss med skuld på det att köpa, fortsätta köpa bolag för kanske 100 miljoner i ebitda per månad, illustrativt. Så att vi har ju, så att säga, även i en värld där finansmarknaderna är stängda, så har vi ganska gott med krut. Det är viktigt. Det sagt, hur gör vi då operationellt? Det vi säger till alla våra bolag är egentligen samma sak som vi gjorde i början av covid. Ha noga koll på er prissättning, höj priset i tid, noga med era inköp. Ha lite större lager om det är störningar i utbudssidan och ha väldigt god kontroll på kostnader. Men vi är superproaktiva. Vi rekryterar där de andra inte gör det, vi expanderar, tar nya marknadsandelar. Vi gör tilläggsförvärv och vi ser till att våra kunder och leverantörer får betalt i tid och att vi alltid är seriösa. Och nu är ju tiden för en hållbarhetsomställning. Om man inte fattat det innan... Det är ju, inget bolag kommer att vara konkurrenskraftigt över tid om man inte har koll på hållbarhet. Men med höga diesel och energipriser så är det verkligen dags att investera i det. Och Då vill man, ju sen, när man kommer ur en sån här sån potentiell lågkonjunktur, vara dubbelt så stark stark i marknaden, man har dubbelt så stark marknadsposition, har kapaciteten att växa och kunna vara riktigt lönsam långsiktigt. Så att Det är väl lite grann hur vi jobbar nu. Vi har liksom en del defensiva åtgärder men ganska mycket offensiva åtgärder. Och Varför ska man vara en del av en större grupp? Jag skulle tro att i goda tider så kan man ju få en och annan som tycker att det är roligt att vara en del av storskogen. När covid kom fick jag väldigt väldigt mycket positiva mejl från våra VD:er och sa fy fan vad bra det är och vara en del av storskogen. Och Det tror jag det är där vi verkligen tillför någonting. Sammanfattningsvis, förra året var ett fantastiskt år. Vi växte väldigt snabbt på totalen, vinstmässigt nästan 100 procent. 36 procent organiskt. Vi har en, en miljard i pipen. Vi kommer fortsätta växa. Um, och vi är ganska positiva trots att vi tror att makrot är ganska negativt. Så det kommer vara en tuff omvärld och då är det väldigt, väldigt bra att komma in nu har vi lite tur med tajmingen. Vi har en IPO, vi har en välfylld kassa vi har nyrefinansierat lån och obligationer som vi har precis tagit in. Stark kassa, stark kassaflöde och en diversifierad portfölj. Då kan man stå stark när det blåser hårt. Ungefär så. Mm. Det var Storskogen. Intressant. Jag tänkte börja, Du var inne lite grann på... Svårigheten att förstå, du nämnde, dansstudio och mm. så där. Och, och kanske börja där någonstans. för att Jag tror att ett av frågetecknen som ständigt dyker upp är att, att ni har haft en del sådana frågor under mm. det här processen också det är just det att förstå, om vi pratar vertikaler. och Hur har de här vertikalerna förändrats över tid? och Adderar ni vertikaler eller är ni nöjda med de vertikalerna ni har och kommer ni jobba med de vertikalerna? Så lite grann hur Mm. Hur kommer det se ut framöver? En väldigt bra fråga. Vi, vi så att säga, add, kommer absolut att addera fler vertikaler över tid. Typexemplet var att vi hade 12 vertikaler. och Då hade vi en vertikal som hette liksom, då Infrastructure, och, entreprenad och infrastruktur på svenska. Och egentligen har vi nu delat upp den då i infrastruktur och contracting services. då egentligen. Mm. Så det har liksom evolutionerat. Plötsligt hade vi en kritisk massa bolag. Vi, vi har väl ett jag vet faktiskt inte hur många vi har, 10-15-tal bolag inom varje vertikal och då var det dags att dela upp dem i två. Eh, och så har vi förstås specialiserade en, en vertikalansvarig, ofta som har eh, varit VD för något liknande bolag, jobbat i den industrin i 10-30 20, 30 år och sedan jobbat hos oss och varit styrelseordförande ett antal år också. Och Då har vi en sån vertikalansvarig, kompletterad med en investment manager som är oftast en erfaren gammal strategikonsult eller liknande. Mm. Så, att det, så har vi ett litet team för varje enskild vertikal. Och, och är, det så att här, är det så det sker, eller sker det också så att ni hittar ett bolag, ni springer på ett bolag som det här är en intressant produkt, det här är en intressant nisch, vi är inte här, men det här är intressant, så att vi skapar en ny vertikal, mm. helt ny vertikal. Kan det ske så också, eller är det mer att det. ni har det ni har, och sen så kan du ha så. Här, Out, men... Jag kan väl säga så att svaret är ja på båda frågorna. Så att ja. säga. Vi kanske hittar ungefär, jag berättade om, om, om resa med Baldacci. Baldacci är ju egentligen en distributör och ligger under vertikalen distributörer. Mm. Men i princip så är det en helt, har det nu utvecklats till att bli en, helt, en hel underkategori inom den, en subvertikal om man så vill. Mm. Så att det, det är en evolutionär utveckling där vi först kanske förvärvar ett bolag lägger in den under en vertikal, och sen när vi plötsligt har fem, tio bolag inom den nischen ja, men då kanske det får bli en egen vertikal. Okej, okay, okej. Okay. Om man fortsätter lite grann på samma tema, äh, äh, Prata med... för att hjälpa till lite... För jag antar att men Ni är ett ni är fortfarande ett ungt bolag. Om man tittar på bolag som har gjort det under en längre period, ta Indutrade till exempel, äh, så kommer ju... 85–90 av deras tillväxt har ju historiskt över två 2,5 decennier kommit från förvärv. Så hur ser era tanke ut? Du nämnde ebitda-marginalmål, ni ska ligga på 10 procent. Men hur tänker ni med förvärv? Vad ska man vänta sig? Mm. Det är en väldigt bra fråga. Vår viktigaste ambition är att vara den bästa ägaren. Mm. Och det betyder för vissa bolag att de ska fortsätta som de är nu, och vissa har tillväxtmål och vissa har marginalmål. Och där försöker vi nå att varje bolag ska nå sina egna, så att säga, sina egna förutsättningar. Vissa har tillväxtpotential, andra inte. På totalen så guidar vi mot BNP plus 1–2 procents liksom, mm. organisk tillväxt. Och det är klart att vi, men vi guidar också att vår totala vinsttillväxt ska vara i linje med historiskt, det vill säga ungefär 70 om, år, om året. Och Då inser man att majoriteten av det är förvärva tillväxt. Mm. Så att det, det, är, det är absolut förvärva tillväxt som är den privära tillväxtmotorn, medan vi ser till att bolagen i sig mår väldigt bra. Så att Förra årets väldigt kraftiga organiska tillväxt skulle jag säga ja, men det var på toppen av högkonjunkturen i princip. Det är inte det man ska förvänta sig över tid. Mm. Får, jag, får jag lägga till där en, mm. en sak, aspekt, en, en viktig ingrediens i Förvärvsintensiv tillväxt det är ju finansiering naturligtvis. Mm. Uh, så att, liksom, Vi har ju vårt starka kassaflöde som vi kan växa med som, som Daniel beskrev. Men sen så är ju liksom, uh, tillväxten är ju förstås beroende av liksom, fungerande kapitalmarknader och tillgång till kapital och att vi kan skapa aktieägarvärde och en, i korthet EPS-tillväxt liksom, uh, till våra aktieägare, en god avkastning på, på, på investerat kapital. Och, uh, och så att jag vill bara mm. liksom nyansera det här 20 procentsmålet Det är ju liksom en lång, ett långsiktigt mål, då, eller medel, sikt. Men det är väl klart att är om kapitalmarknaderna viker och brakar ihop helt och hållet så har vi ju det egna kassaflödet som vi kan förvärva för, mm. åtminstone. Mm. Mm. Uh, om, man, om man tänker lite... Två frågor, egentligen. Pris. Uh, det är mycket, mycket diskussion om pris bland serieförvärvande bolag, hur mycket mm. man betalar. Och Då vet jag också att priser skiljer sig lite grann från vilken marknad man är på och så där. Storleken på bolag skiljer sig också. Så man börjar Vad har ni betalat historiskt? Där kan man väl säga att vi, vi började... Under lång period så låg vi runt 5-5,5 gånger ev ebit, så att säga som det mm. heter. Då. Mm. Eh, och sen har vi väl de senaste åren successivt sett att det här har vuxit. Vi har också köpt lite större bolag, mm. särskilt i nya marknader. Mm. Så förra året så köpte vi, då, vi tillträdde nu i januari, till exempel LNS. Som är ett bolag som är nästan tusen anställda och nio fabriker över hela världen. Ja, men det kostade nio gånger vinsten. Mm, mm. Och så förra året kunde vi se att vår, vår genomsnittsmultipel steg upp över sju under en period. Okay. Nästan ja, mot sju och en halv, upp mot åtta. Sen kan man ju säga att redan nu så har det där sjunkit tillbaka lite mer mot sju redan nu i det här marknadsfentementet. Mm. Egentligen så ska man säga att det är lätt att prata om de här multiplerna. I praktiken tittar vi ju aldrig på dem i det faktiska förvärvet utan vi tittar ju på vad tror vi om den långsiktiga för det här bolaget framåt. Mm, mm. Så de historiska vinsterna kan ju ge en indikation men det är sällan. Som det där. det är inte så att säga, de multiplarna vi har förhåller oss till i vårt dagliga arbete utan allting handlar om den långsiktiga vinst, uh, vinstutvecklingen mm. i varje enskilt mm. bolag. Men Det är ändå, där, det är ändå bra att få en uppfattning ungefär, om... Ja, men var, ungefär, ja. sju, jag tror vi brukar säga sådär, ja, men ungefär sju, sju gånger. är en rimlig... Ja är en rimlig prisnivå. Och om man pratar geografier. Ni eh, säger att ni vill vara en ledande kompanjen i de regioner som ni är inne i. Eh, vilka är de regionerna? Vad, nu är ni i UK. Ni är mm. i Dach, det är så att, och Det är väl som som står för kartan, Tyskland, Schweiz framför allt. Mm. Eh, och sen i Norden. Mm. Vad så att säga, Kommer ni fortsätta det här eller kommer ni fortsätta gräva? Är ni fortfarande ganska små i Tyskland och i Schweiz. Mm. Kommer ni fortsätta gräva där ni står eller kommer det liksom hela tiden rulla ut nya? Alltså hur... vi, vi, ser, vi, vi ser ett stort egenvärde i att rulla ut i nya geografier. Mm. Vi har ju precis till exempel fått kreditrating nu från Moody's och Standard Poor's, Och det De verkligen trycker på är bland annat diversifieringen i allmänhet och den geografiska. diversifieringen. Så Det är klart det minskar ju risken hos hela portföljen att finnas i flera geografier. Och det ökar vår förmåga att köpa rätt bolag till rätt pris och se många olika marknader. Så vi kommer att rulla ut. Sen är det, här, det är tuffa tider på väg in. Jag tror att vi kommer att rulla ut lite långsammare i nya geografier än vad vi kanske hade tänkt oss i en annan värld. Men vi kommer, vi har väl sagt det, redan kommunicerat att vi kommer att rulla ut till exempel i Holland och Finland i år. Mm. Så att, men då försiktigt. Så att när vi kommer in i en ny marknad så gör vi oftast bara ett, eller två eller tre förvärv det första året. Just det. I UK gjorde vi två förvärv förra året, då, men har gjort tre hittills i år. Då. Så att, så att, vi kommer att fortsätta utöka. Och, eh, det är ju väldigt långsiktig ambition att vara en ledande och tro att man ska kunna vara en ledande eh, förvärvsbolaget i Tyskland. Det tar ett tag innan man kommer dit, så att säga. men det är fortfarande vår ambition. Men hur hittar ni bolagen? Så är det Scoutar ni själva? Är det alltså mest brokers som kommer? Alltså, vad, mm. vad, vad driver det här? Nätverket? Jag antar, lite, jag antar att det är lite all of the above, men, men vad är, så här, vad är huvudkällan? Det är lite olika på olika marknader. Eh, generellt tycker vi ju bäst om när det kommer via mäklare. Mm. I praktiken så kommer det ändå mer än hälften av att vi själva har ringt upp eller vi känner någon i samma industri. Mm. Eh, eller att de kommer till oss direkt, eh, att det är proprietärt. Mm. Men vi brukar faktiskt ofta skicka dem till mäklare då. Mm. För då kommer de ju tillbaka, de har tänkt klart att de vill sälja, de har datarummen, datarum en prisförväntan. Mm och de har en mäklare som nästan alltid har gjort affärer med oss tidigare. Så mm. de förstår, Om de säger ja till en affär med oss, så förstår de vad det handlar om. Mm. Så, att, så Vi tycker om när det är, kommer via mäklare. I praktiken så kommer mer än hälften inte via mäklare utan direkt via vårt nätverk. Mm. Jag, säga. jag tror att Tiden börjar ta slut, mm. men det vore ändå intressant att höra. Du har ju nämnt orden vi går mot svårare tider här flera gånger. Ja. Och, och vi ser ju alla vad som händer runt omkring oss. Vi, vi vet att det är mycket insats, kanske fler insatsvaror än vad man hade trott som kommer från Ukraina. Mm. Och, och så vidare. Men det är ju en sak, och prisbilderna är på väg upp. Men samtidigt så är efterfrågan är fortfarande väldigt, väldigt, stark. Vi fick ju mm. industrikonjunkturdata idag som var betydligt starkare än vad man kanske förväntat mm. sig. Vad, vad ser ni liksom där ute? Hur pratar jag, dotterbolag? Vad för typ av diskussioner sker? Finns det tecken på att, det här håller på, att efterfrågan också håller på att vika? Någonstans så kommer väl den här prisbilden att påverka. Men, men mm. ser vi det än, eller är det, mera att, alltså det är en slutsats? Jag tror vi ser ganska tydligt att, att det är väldigt god efterfrågan. Ja. Det är fortfarande ja. högkonjunktur med, med fulla orderböcker och fullt att göra. Så vi har inte riktigt sett, i alla fall på intäktssidan, så att säga, de här effekterna utan det är mycket på kostnadssidan som man ser det slår. Men, mm. men det ligger inte för mig att vara pessimist kanske som entreprenör i själen men det sagt så får man väl ändå se att det finns många krafter som skulle kunna motverka till ett sämre konjunkturläge. Men, men vi är ju inte där än. Nej. Så är det, Nej. absolut. Så att man kan, Vi kan vara optimistiska och hoppas på att det håller i sig ett tag till. Det, det kan vi ändå vara, tror jag. Men era dotterbolag jobbar med, med aktivt, antagande med pris hela tiden. Det finns ja. det ofta prisklausuler, så det här sker hela tiden. Och, och när ni har jobbat med pris, eh, har det förändrats de senaste par åren? när Vi, när vi hade hög vi ja. ju höga uppgångar i covidsammanhang. Vi såg stålpriserna dra på hösten förra året och nu ser vi en omgång till. Har det förändrats hur ni jobbar med pris? Driverat. Jag tror att några av våra bolag... Eh, vi hade ju faktiskt en workshop för typ tre och ett halvt år sedan mm. med alla våra vd som handlar om... på toppen av högkonjunkturen. Vad handlar, vad, hur gör vi nästa lågkonjunktur? Hur ska våra kundavtal se ut? Hur ser våra leverantörsavtal ut? Mm. Och, och många av våra bolag lyckades vi då få att få lite mer flexibla klausuler kring pris, bland annat. Då. det sagt så tror jag ändå att vi har... Eh, det är alltid några bolag. Så när det är stor prisfluktuation upp och ner på insatsvaror och sådär. Så, där, så att det finns ju alltid risk att ett och annat bolag då halkar efter, man har missat att höja i tid och det tar ett för två månader, tre månader innan du får igenom din prishöjning. Förra året lyckades vi ju faktiskt parera det här överlag väldigt bra, med undantag för några bolag. Och i år så är det ju alltid liksom en kamp, man måste vara på tårna tror jag. Men visst är det så. Det, man, nu tror jag ingen som är sugen på att ha fasta priser i, vare sig på inköp eller försäljning. Tror jag. Så det, det, är, det kommer att vara... Ja, det är väl nu man får visa att man, att man kan göra, driva bolag. Tänker jag. Det är mm. lite mer spännande. Mm. Jag tror att tyvärr är vår tid slut. Mm. Men tusen tack för att ni kom hit. Tusen tack för att ni lyssnade. Och, och Med det så är den här dagen slut. Och jätteintressanta presentationer. Stort tack igen för att ni kom hit. Och och uh, ha en fortsatt härlig kväll.